Ja, jag är en av dem som har anmält mig till långresan med Bengt. Det ska bli intressant och trevligt att följa med. Och jag är framme i god tid innan vi ska starta. Tjugonionde. Och vad händer idag? Vi åker upp till Dalsland över helgen. Övernattar på Bengtsfors camping. Mycket trevligt ställe. Hyfsat boende. Alla bor ihop i princip. Rum som ligger i en grupp. Och vi blir 28 stycken totalt. Några som hoppar av. Ja, det var inte dåligt. Har du gjort den här resan förut, den här långresan? Ja, vi har varit på samma ställe nu det tredje året i rad. Mycket trevligt. Ja, den här långresan, är den extra lång eller? Nej, det var en som hette Göran Lång som ordnade detta första gången. Måste vara i slutet på 80-talet. Och sen har det blivit långresa. Ja, men det är ju bra det. Det ser ju ut att få fint väder idag också. Jajamensan, och imorgon blir det ändå varmare. Jaha, då kanske det blir någon extra tur till vattnet eller så då? Ja, vi får se vad det blir åtet. Ja, då får vi vänta in alla som ska med här idag då. Jajamän, det är bara att vänta och se hur många som kommer. Ja, men det var ju 28 i alla fall. Ja. Och alla kommer ju inte hit då, utan en del kommer ju till Träljar i Grästorp. Ja. De hade genast dit då. Ja. Men vi får intervjua dig lite senare här fram på dagen. Det får vi ta då. Så då har klockan blivit 9 och vi drar iväg. Jag passar på att filma deltagarna på motorvägen här. Det är ju ganska lätt att få en liten bild av dem. Vi närmar oss tre älgar strax utanför Grästorp där resten av gänget möter upp. Musik.
Här i Grästorp är det ganska blåsigt idag. Efter att ha sträckt på benen och eventuellt gjort något toalettbesök så drar vi vidare. Vi kör igenom Vänersborg, fortsätter på västra sidan ganska nära vattnet. Ut med Vänern. Detta stället känns väl igen. Här har vi fikat många gånger på våra turer på andra sidan Vänern. Alla säger att det är så med det. Och efter vi har fått i oss en macka och lite kaffe så drar vi vidare igen. Vi har just kört igenom Dals Ed och är på väg nu in på 164 mot Ed och Norge. Ja, nu suger det i magen. Det känns gott att få sig en riktig lunch. Den här har ett bra rykte på god mat. Och belåtna kör vi sista etappen till Bengtsfors. I den här byggnaden finns det boende för alla utav oss. Bara att sela av, plocka in grejerna på rummen och ut och umgås med varandra. Här finns det gott om plats som vi kan vara tillsammans på.
Vädret är det absolut ingenting att klaga på. Nu ser jag att Eivor har greppat mikrofonen. Jag får kolla lite vad du gör här. Ja, jag är med och ser och lär. Hur det går till. Ja, och du är med Toringklubben här och på långresan. Ja, första. Med Andreas Melin. Hur känns det? Det är kul. Det är spännande att se vad som händer. Ja, då får du grilla lite mera korv här också. Ja, jag får göra det. Ja. Vi ser. Smaklig måltid. Tack detsamma. Ja, hur känns det här idag då? Det är jättebra. Ja. Det är roligt att resa där. Ja. Ja, det är lite för dåligt med resor egentligen. Ja, och det borde kunna vara fler. Ja. Och lite korv och lite öl, det smakar bra. Jajamän, det gör det. Ja. Jag måste ha lite på kvällskvisten. Ja, så är det. Ja. Annars är det bra? Ja, det är det. Ja. Allt har varit till belåtenhet? Ja, det är det. Så det är inget att klaga på. Ja. Bra vägar har det varit? Ja, ja, det har det varit med sig det. Och fint väder har vi också. Ja. Ja, det är det. Ja. Har du äta på mer? Jajamän. Ja du Lena, är du första grillmästare här? Ja, det är ju så att jag är alltid galantast i det här, för det är ingen som vill lukta rök efteråt, men mat vill de ha, förstår du? Ja. Så det blir så bra så. Ja. Och jag ställer så gärna upp på detta. Ja. Ja. Och hur många korvar grillar du idag? Ja, tills det tar slut. Ja. Och hur många kan det vara? Det kan vara en dryga hundratal. Ja. Och de smakar bra? De går fint, ser det. Ja, vi får se. Nu finns det... Vi får se hur det går sen då när det börjar avta. Ja, då blir det bra. Sen får du sitta och köta på dem att de ska äta ordentligt. Ja. Jag återkommer till dig så småningom. Du är välkommen. Nej, vi går till Stig här istället. Han är lite mer pratfylld. Ja, han har druckit 2 eller 5 öl nu. Lite lösmynt här. Ja. Ja. Hur är det att vara med på detta? Jättetrevligt. Bra kamratskap och alla är positiva. Jättetrevligt. Och mycket korv? 2. Jaha, men det kan nog dra några till. Så du inte blir hungrig i natt. Nej, jag får ju ta jag ser resten sen. Ja, du tycker att det kanske kan bli flera resor på året? Ja, det blir det ju. Vi ser upp till Norrland nästa vecka. Jag har en kompis på en träff där uppe i Hotinge. Och... Hälsa på lite kompisar där uppe och tala någon vecka. Ja, det vet man aldrig. Nej, det kan ta hur lång tid som helst nu när man är pensionär. Just, jag har inga tider att passa. Nej, det är skönt. Ja. Ja. Vi kör vidare där. Det får vi göra. Mm. Vad har du att säga om detta? Jag tycker att det har varit en fantastiskt bra tur idag. Bengt har gjort sitt alldeles esse. Det har varit krokigt och det har varit fint och det har varit härligt strålande väder. Och dratt hit, vad var vi? 28, 29 stycken. Det är kanon. Och trevligt har vi haft och nu har vi jättemysigt här, grilla korv och alla mysigt. Mm. Och vad säger Ann-Sofie om detta då? Ja, det är skitkul. Ja, ja det är det. Kanon då. Mycket mera resor som är resor. Jajamän. Ja. Och kvällen lider mot sitt slut så det är strax dags att dra sig tillbaka. Klockan har blivit 8:30 på morgon och då serveras frukost uppe vid inskrivningen.
Receptionen alltså. Jaha, kul. Här var det mat. Ja, men här är det frukosten nu. Så. Det ser ju gott ut. Ja, men det ska säkert bli bra. Då är du sugen. Ja, men. Jag och Eivor tar det lite lugnare på morgonen innan vi drar iväg.